Stäng dina ögon och ta ett djupt andetag. Lyssna på min röst och låt dig själv slappna av totalt. Tänk dig mig som en stor röd boll som studsar i slow motion framför dig. Du är omringad av ett totalt mörker. Du är alldeles ensam i hela världen. Ta nu ett djupt andetag. Ta ett till. Och när du andas ut så låter du dig själv somna in i en djup, djup sömn. Sträck ut båda dina händer rakt ut åt sidorna och grabba tag i det du nu hittar. Smek det du hittat. Inte hårt utan ömt och fint. Håll nu kvar det du hittat i ett fast grepp. Låt din fantasi löpa fritt. Jag vill nu att du utan begränsningar visualiserar för din inre syn. Vad det än må vara du kan tänka se när du hör detta ljud. Mille Bippe. Nej, Mille Bippe. Nej, äppis, nej, mamma. Nej, vad du mamma. Nej, mamma, Mille, mamma. Ja, pappa. Ja, pappa, kebram. Nej, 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 Ti malo po. Vip. Kukada. Nyama. Oh. Neo kuba. Vilivova. Tutut.